transporten till sträcka 1 hittade vi Anton Nord. Berätta vad som har hänt. Ja, jag slog i en sten på SS1 på en kull efter 5 minuters åkning och slog hår i kåpan så all olja rann ut. Så det var bara att lägga in och packa ihop. Skadade du dig själv? Nej, det var ingen fara utan det var bara motorcykeln som gick sönder. Så det var bara att bryta ihop och komma igen till Göta istället. Hur har det gått idag? Ja, det har inte gått så bra idag. Jag är inte så jättenöjd faktiskt. Jag fick bryta efter första varvet. Jag åkte ut på andra, men sen fick jag bryta där. Vad hände? På första transporten så stod jag och åkte på en stig och så bara slog framhjulet undan. Så det slog i knät i en sten när jag vurpade, så det försökte åka ändå, men det gick inte. Jag och Fredrik, grattis till andra platsen. Berätta om tävlingen. Det har gått jättebra idag faktiskt. Det passar mig ganska bra. Jag trivs under dagen och har väl haft några små grejer, någon vurpa här och där. Men annars tror jag hela så har flyttat på jättebra. Jag trivs jättebra det här. Passar underlaget dig bra när det är lite svårt? Ja, som sagt, det här tycker jag är enduro. Alltså, sen, det är svårt och det är besvärligt, men det ska det vara. Det ska inte vara för lätt, utan det ska vara rejält bökigt. Och nu blir det lite regn också. Det var rejält regnigt här igår och kom i natt. Och så kommer en riktig regnskur på våran andra sträcka i morse. Så här, och det gjorde det hela lite svårare ändå. Då. Men sen har det torkat upp under dagen och det har blivit bättre och bättre. Så att, men det är klart mer och mer sönderkört också. Så att, lite chansartat att det har varit på slutet här. Men som sagt, jag har klarat mig bra. Jag är nöjd med min andra plats. Har du tävlat här förut? Ja, det har jag gjort. Vi började väl en gång i tiden, jag och brorsan, att köra juniortävlingar mycket här nere i Borås. Och sen var det väl uppehåll och varit några år med tävlingar här nere i Borås. Men det är fint som sagt. Bra terräng. Rejält tufft. Tack! Ja. Anders, hur har det gått idag? Ja, jag är väl förhållandevis nöjd med dagen. Jag gjorde ett dåligt första varv. För långt efter. Vi körde lite stelt inledningsvis. Sen ändrade vi om lite inställningar på cykeln och det började gå bättre och bättre. Sista varvet så har jag kört riktigt bra. Jag tog väl Nisse här på sista varvet då, så att han blir fyra och jag blir trea. Fredrik tvåa och Olsen har kört jättefort. Han körde fort som attans i början gjorde han. Men nej, på det hela taget så är det väl okej. Nej, men som vanligt så vill man ju väl vinna. Men jag körde för dåligt helt enkelt första varvet. Vad ändrar du på cykeln? Ja, jag höjde den lite fram. För jag tyckte att den gick lite grann på näsan. Jag hade gjort den lite för lätt sväng. Så jag vågade inte stå upp och dra riktigt hårt i stenarna. Men när jag fick lite höjd på den där så då gick det bättre. Och sen slappnar man väl av lite grann. Blir lite vän med underlaget och så. Nu är det ju lite uppehåll på SM-serien då. Tanken är väl att jag ska ha lite sugen på att köra Extrem Botkyrka nästa helg då. Och sen ser jag fram emot höstens SM-deltävlingar med Enköping och framförallt hemmatävlingen i Tibro då. Så att hoppet lever still att vi ska stå överst när dammet har lagt sig. Berätta om dagens tävling. Det har varit stenigt, stenigt, rötter och sen sten igen. Men det har faktiskt gått över förväntan. Jag blev trea, vilket jag är otroligt nöjd med. Och det var jobbigt, men det var skönt att vara tillbaka på pallen. Tränat hårt? Ja, jag körde VM:et förra helgen då och sen har jag kört tre dagar den här veckan då. Så det har varit mycket körning, men det ger resultat. Jag kommer tillbaka mer och mer. Men jag kände mig lite sliten, men det har varit bra.
Vad tycker du om extremprovet? Extremprovet var bra, tycker jag. Det, vissa saker var lite lätta och vissa saker var bra med. Nej, det är kul att de försöker i alla fall. Det var ju bättre än de flesta extremprov som brukar vara i alla fall. Hur har det gått idag? Jo, det har gått riktigt bra idag. Det har varit ett tufft race, långt och tufft. Men det har flyttit på bra. Jag vann rätt stort idag, 5 minuter i totalen och mycket mer i min klass. Då, så det har gått superbra verkligen. Det har varit långt och tufft race. De 3 första sträckorna är riktigt svenskenduro och bökigt och svårt sådär. Det passar mig bra. Jag är ju nästan född i sånt där. Hemma har vi mycket sten och rötter och surhål och grejer, så det har varit kanon. Och sen även de här sträckorna här vid depån, crossbanan och extremen har varit jättefina. Det har varit kanonrace tycker jag, och det har flytit på bra. Inga konstigheter, någon liten vurpa, men annars har det gått jättebra. Det har gått som vanligt. Använder du dig av någon specialkost när du är ute och tävlar? Nej, jag försöker äta mycket kolhydrater och rätt innan och sådär, och dricker mycket fairing så att man får i sig kolhydratladda liksom. Mycket pizza, nej det är inte. Jag dricker fairing under racet och käkar lite choklad och bananer. Det är inga konstigheter faktiskt, det är som vanligt tror jag. Tack. Ja, tack. Hur går det för farbror? Jag kan tala om att det går inte så bra för farbror, för att han lägger av nu. Ja.